otroligt spelsugen. Nu är vi igång. Och Maudo Jarjoué drar omedelbart i vägen boll mot Johan Larsson. Och nu får han in bollen och då blir det ett avslut som Rönning får rädda. Återigen efter att Ayers tagit sig förbi där ute till vänster för Norlin. Finns det några blåvita spelare i boxen då? Norlin släpper till Kalli som avslutar. Rönning med räddning. Undan av boråsarna. Alassane Youssouf. Ja, då missar Jarjoären där och så går Siktorsson omkull. Och det är straff i IFK Göteborg. Efter en missbedömning av Maudo Jarjoué så döms det. 32 minuten. Blåvitt tar inte ledningen. Det är en jätteräddning utav Rönning som är långt nere. Lite mindre så att säga för Siktorsson. Det här är bra Ockels och det är riktigt bra för Elfsborg och Anestis kommer ut och gör sig stor. Ja, det är det verkligen. Fin rörelse på en Frick som byter lite grann med Gojani och så kommer den då ganska väl dold, den passningen är perfekt för det. Ja, bollen ner och det där är inget dumt avslut. Det är inget dumt avslut alls. Aktivera Siktorsson. Och här är han framför mål. Så när. Ja, det är bara halvmetern bort från Kolbeinn Siktorsson. Går över precis alla. Här ute är Römer. Och här är Johan Larsson. Och där är 1-0 målet för Elfsborg. Lagkapten Larsson ger boråsarna ledningen i den 75:e minuten. Alltså väldigt, väldigt kontrollerat Johan Larsson. Han får den där bollen. Van att vara uppe i straffområdet. Allt som oftast är ju det. Hänger sig kvar här också i den tomma ytan. Titta på Elfsborg. Man har fyra spelare som drar på sig. Sana in med bollen. Ja, den går till Söder. Och här! Ett jätteläge för Siktorsson som skjuter över! Han skjuter över! Målet är tomt! Men han får bollen över, Jon. Ja, där kom läget. En jättefin hörna. Sana till att börja med. Ge lagkamraterna chansen att fightas om den där. Och titta på den. En Anesti som kommer farande in i situationen och undrar om inte han stör Siktorsson rätt rejält där. Det är en sån där man tänker det är omöjlig att missa. Ja. Och Kaspar Sjöberg blåser av. Elfsborg tar alla tre poängen mot IFK Göteborg på Ullevi. Johan Larsson, stor matchvinnare för gästerna.